Vi är snart hos mamma och vi ska prata om våra första år i Sverige. Jag är lite sen, men jag har ju fika med mig. Hon brukar alltid vara lite mer förlåtande då. Vakashiva. Kom in. Hej! Hej! Som vanligt, försenad. Nej, liksom. Du borde komma tidigare. Kan du sätta på lite kaffe? Är det godkänt? Ja, det vågar man säga nej. Du vågar väl säga nej? Kaffe faktiskt, det glömmer jag aldrig. Jag smakade det första gången. Oj, vad smakade illa. Jag vet inte om det var Migrationsverket, vad det var. Det var ett ställe där var det svenskar. Och de bjöd på kaffe och de själva var glada. Och då vågade jag inte säga nej, att jag inte vill ha. Det var oartigt i vårt kultur. Och jag hällde mjölk och mjölk och mjölk, men det hjälpte inte det. Och då drack jag det. Oj, fortfarande har jag den här smaken. Hela koppen. Men sen fick jag ont i magen. Har du tränat henne? Sitt, prata. Nu var det dags för mig att ta det där samtalet med min egen mamma. Vägen in i Sverige. Hur var det för henne? Framförallt, hur var det som nyanländ förälder? Kommer du ihåg de första minnena och känslorna när vi kom till Sverige? Jag var helt trött. Och en sekund tänkte jag, herregud, tänk om de skickar tillbaka oss. Första personen som tog emot oss, han var civilklädd. Men sen när han kom fram och så visade han blicken och han var polis och sånt. Stor, kraftig, bröstade fram och gjorde så. Herregud, vad ska han göra med oss, tänkte jag. Då hade tagit min hand hård och försökte gömma dig bakom mig. Ibland bakom mig och ibland bakom pappa. Jag kände att du var rädd och din rädsla gjorde att jag blev ännu mer rädd. Men samtidigt tänkte jag, det är Sverige. Vi får se vad de gör. Vad gjorde du då? Ingenting, jag följde honom. Och sen då, innan jag ger honom mitt pass, då stannade jag en kort stund upp och tittade rakt i hans ögon. Honom kommer jag aldrig glömma. Det finns en person som verkligen liksom har följt med mig genom livet och har påverkat mig jättemycket när det kommer till att liksom ta för mig och våga och tro på mig själv. Kerstin. Första familjen som öppnade sin dörr och välkomnade oss. Hon var ju min svensklärare. När jag såg att hur hon tog dig i hand och liksom tog hand om dig och på skolan och på förläggning ibland kom hon och hälsade på. Det kändes allt för oss, en stor trygghet. Jag ringer Kerstin. Ska du ringa? Länge sedan. Ja, men hej! Ja, hej Kerstin! Vi ville bara ringa och säga hej och att vi saknar dig och att vi sitter och pratar om dig och om hur mycket du har betytt för oss. Jätteroligt. Det är helt fantastiskt vad det lever länge, de där terminer jag hade dig. Jätteroligt. Ja, jag tyckte det var en fantastisk tid och lärorik tid, tyckte jag. Var vi inte jobbiga då? Var vi inte liksom okoncentrerade och... Nej, ni var fantastiska. Om ni tänkte på vad ni genomgick och hur ni hade det, så var ni ju otroligt samlade och duktiga i skolan. Så jag är ju hemma nu. Det behöver inte komma en helg, ni kan ju komma mitt i veckan. Det ska vi nog ordna. Kram! Härligt! Khazar, kan du hämta tidningen? Du, ser ni då? Det händer mycket i världen. Så länge jag minns har mina föräldrar visat intresse för det som händer omkring dem. De vill förstå sin omgivning, men lika mycket vill de göra sig förstådda. Och språket har varit nyckeln och motivationen har de berättat. Om jag inte kunde språket, då var jag ingenting. Och kunde man inte göra någonting. Språk
Och då, det är en länk mellan mig och dig och samhället och jobbet och allt möjligt. Tänk om jag inte kan språket. Hur kommer att känna? Du känner liksom att skämmas för att din mamma eller dina föräldrar inte kan språket och någon annan människa som tolk ska sitta där och tolka. Ni kom hit när ni var 40. Var det inte svårt? Ja, en enda motivation var att lära sig språket var du faktiskt. I 24 timmar tänkte man på att hitta ett sätt att lära sig språket snabbare. Jag hade överallt med lappar. I skolan, i köket, i hemmet, i sovrummet. Och de som jag hade lärt mig att vara aktiv redan, då hade jag tagit bort och jag lade nya ord. Minst 10 ord per dag måste jag lära mig och aktivera det här. Minns du om jag i början brukade hjälpa dig att läsa brev från myndigheter eller från min lärare? Du ville göra det. Ge mig, jag ska läsa. Men jag ville inte att du skulle göra det. Att ta den här rollen. Att läsa brev och tolka åt mig. Och jag ville absolut inte. Jag hade lexikon så här tjock. Och då slog jag lexikon. Och det tog för mig kanske ett brev som idag tar bara en minut. Kanske tog en halvtimme. Men idag har de en iPad och en iPhone 9 och 10. Då slår de bara, känner på, ta fram vad de vill. Men ändå vill de inte. Jag kan ju inte klaga på att jag har det tufft. När jag vet och har sett hur hårt ni har kämpat. Men hade inte ni gjort det, hade ni suttit i soffan eller suttit hemma eller gett upp. Då hade jag haft så mycket lättare också att ge upp när jag hade fått det tufft. Om man inte kan språket, då är man ingenting. Som förälder var det ett ansvar. Sluta dra. Var jag lika envis som hon? Han är precis lik dig. De som känner oss skulle nog säga att det är mamma jag har fått min envisa sida ifrån. Duktig tjej. Så var det ju det här med jobb. Vad de har slitit från dag 1. Oj, vilka minnen jag har i den tiden. Samtidigt som de har studerat har de praktiserat och jobbat på alla möjliga arbetsplatser. Servicehuset i Sätra och direkt in till deras verksamhetschef. Gick du direkt in och frågade efter chefen? Ja, jag gick in och frågade efter chefen. Jag sa, vem är chef här? Och då gick jag in, knackade på dörren, kom in, sa hon. Och då gick jag in och satt mig i stolen. Jag ville ha jobb, sommarjobb. Men det här språket, tror du att det räcker? Och hon tittade så här på mig och, ja, det räcker. Det räcker. När kan du börja? Ja, imorgon, idag, när som helst. Och då faktiskt fick jag första jobbet där. Först var det praktik några dagar och sen började jag jobba. Var det viktigt både med hemboken för en karbegri? Mycket viktigt. Det var viktigt faktiskt. Jag har alltid haft ett arbete. Jag tycker att jobb är en slags identitet. Den första frågan du ställer till vad jobbar du med? Den här frågan, då måste man ha ett svar. Sen då var det sommaren därefter jobbade jag som tidningsbud. Din lilla kropp. 350 tidningar delade jag ut varje dag. Sprang upp och ner från de här trapporna, va? Ja, visst. Först måste man, jag tror att först gick man upp från trapporna. Första dagarna faktiskt mådde jag illa. Jag fick illamående. Och ett arbete som man kunde göra inom 1,5 timme tog för mig 5 timmar att dela ut 350 tidningar i området. Men efter ett par veckor då blev det snabbt. Och sen en dag när jag kom ner, då vagnen med full av tidningar försvann. Jag hittade inte vagnen.
Och då ringde jag till kollegorna och till kontoret och frågade och då skrattade de att det är ungdomar som rätas. Du får gå på baksidan och leta efter, du kommer att hitta vagnen. Och det gjorde jag. Ja, nej, du har slitit mor. Lilla du. Gick du i trapporna med så mycket, många tidningar? 350 tidningar. Faktiskt, tänk så. Klockan 3 borde jag vakna På morgonen. Och klockan 6 borde alla tidningar redan vara.